Hej allihopa! Idag ska vi köra lite avsmakning på en räkgryta från Friluftsmat. Friluftsmat är ett svenskt företag som torkar och fixar de här ingredienserna och paketerar det i små schyssta portionspåsar. De kör även enskilda ingredienser för den som vill ha lite större valfrihet. Så, nu ska vi då tillaga och provsmaka deras räkgryta. Köket vi har valt idag är ett vedkök som faktiskt genererar ström också. Perfekt för oss som är ute och filmar och har mycket elektronik med oss som vi måste ladda upp. Nu sätter vi igång. Då ska vi plocka upp köket. Här är själva generatorn. En liten pryl som man bara monterar i köket. Tjopp! Med en liten fläkt och ett batteri. Och sen får det gå snabbt igen. Nu ska vi hälla upp lagom mycket vatten i den här. Så att vi är liksom redo när vi startar elden. På portionspåsen så står det hur mycket man ska ha i. Så den här ska det vara mellan 3 till 4 deciliter vatten. Och det ska koka i 10 till 15 minuter. En smidig grej med de här är att man kan koka upp 5 deciliter hett vatten. Och blanda i det här. Och sen låta det stå i en termos 2-6 timmar för att ha som lunch senare. Då spar man mycket bränsle och det är kanonbra om man har gaskök eller något sånt där med sig. Så, det är väl genomtänkt. Och det är skönt att ha de instruktionerna tydligt på svenska här så man slipper fundera på saken. Så, nu häller vi upp lite vatten. Då skickar vi på vattnet. Åh, oh, det här går! Oh, yeah. Aj, det här går! Nu kokar vattnet här, så nu är det dags att slänga ner ingredienserna. Mm, det luktar gott där. Men vi ser hur det smakar sen. Så där då. Nu har tiden gått och det är dags att hälla upp maten. Då så, då tar vi fram lilla skålen som är full med små grenar, men vi är ju i skogen. Och det ligger en fästing här i faktiskt och den vill inte jag äta upp så den petar vi bort. Så där, inga fästingar. Det här luktar ju inte dumt. Mm. Härligt. Vi rör runt och häller upp. Det här ser härligt ut. Då så. Då tror jag att den här är tillräckligt sval för att provsmaka. Ja, den var riktigt god. Det blir en liten annan känsla än mycket av de här lite mer pulveraktiga frystorkade varianterna. Den här känns mycket mer som någonting som man skulle kunna laga till hemma. Och sett till hur pass liten den var när den var i påsen så är det här en ganska smidig grej att ha med sig ut faktiskt. Men det är nog bra att ta alternativet att man kokar upp vatten och låter den här stå för att spara på bränslet som vi sa. Mm, ja, klart godkänd räkgryta. En maträtt ska ju inte bara vara god utan den ska gärna innehålla lite nyttigheter också. Så att man orkar vara ute och flänga runt i skogen. Den här innehåller ju lite allt möjligt. Vi kan skriva den specen i beskrivningen åter också. Men allt som allt, den var jättegod. Och det är en bagatell att laga till den. Så. Ja, men den här, den gick hem. Medan jag håller på att äta upp min gryta här
så får ni passa på att prenumerera på vår YouTube-kanal. Följ oss på Instagram och Facebook och kika in på vår hemsida www.friluftskanalen.se.